Det ni ser framför er är finalisterna i den sista veckans kaninhoppningsfinal i sommarlov. Till vänster har vi Jenny och Hoppe. I mitten har vi bucklorna som står på spel. Och till höger har vi Bonnie och Fifi. Bing! Good morning! Hej och välkomna till ett lite extra sorgligt och fint sommarlov. Oj, det är dags för sommarlovsveterinären. Tack. Och här hänger hejdå-skylt. Kom, vi går och sätter oss i borta här. Tack Patrik, jag glömde tacka av dig för. Katarina. Han blir väldigt bra, fast väldigt liten. Här ska vi... Observera. Här?